Jag och Marcus ska börja lite med bröllopsplanering. Och det känns jätteroligt. Alltså, jag har ju längtat efter att gifta mig. Så jag var liten, det har alltid varit en så himla stor dröm. Ska vi gå in och kolla? Vi går in och kikar. Så det känns alltså helt magiskt och man vet inte vart man ska börja och det finns så mycket alternativ på allting. Kolla, här är ju så här mått som man kan prova. Ja, och du kan väl din storlek utan till sig. Ja, men dina styrkor i bröllopsplanerande är väl att du vet vad du vill i alla fall. Ser någonting fint. Den dyraste, Marcus, vill jag ha. Den dyraste? Ja, nej. Dyraste bäst. Mm. Nej, men alltså, man gifter sig bara en gång. Ja. Ja. Vi har ju inte börjat planera typ någonting inför bröllopet. Nej, så det var skönt att vi kom igång lite nu i alla fall med ringar. Det är den dyraste av dem. Ja, vi vet ju typ när vi ska gifta oss någon gång nästa vår när körsbärsblommorna blommar. Ja, så har du bestämt det nu? Ja. Okej. Okay. Det är mycket som ska planeras. Ja, verkligen, det är det. Men det, ja, det är väl du som kommer sköta allt. Nej. Så att det blir som du vill, menar jag. Vadå, har inte du någonting att säga till om, eller? Någonting, kanske. Men mitt förslag var inte så bra, tyckte inte det. Nej, men ja, vad var ditt förslag? Typ att vi skulle ha ett Hawaii-bröllop, eller? Nej, jag vet inte. Ja, jag ska tänka lite på vad vi kan ha för bröllop. Ja. Kanske inte i kyrkan, det känns lite för traditionellt. Jag vill kanske ha i kyrkan. Men jag tyckte den här var finast. Jag också. Den här skulle det kunna bli, men jag vill ändå kolla lite till. Det är ju ändå ett år kvar. Mm, men absolut. Annars kommer jag vilja börja använda den direkt. Jag längtar nog mest efter alltså hela grejen, att gifta sig och så här, få vara en jättefin och fin klänning och Tindra ska gå där och kasta rosenblad och alla vi känner kommer. Det är så mysigt och jättefint och romantiskt. Jag är ju ganska romantisk av mig om man säger så. Ja, jag håller med faktiskt. Det här kommer bli dagen i mitt liv där jag verkligen får blomma ut.